Var hittar man momentum just nu i marknaden? Och vi har bjudit in Jonas Olavi för att svara på just den frågan och några fler. Välkomna till dagens Börslunch. Ja, välkomna till dagens Börslunch. Det är den 29 juli och jag har med mig Jonas Olavi från Alpcot. Välkommen till programmet. Tackar, kul att vara här. Superbra att du kunde komma och snacka lite om momentum. Vi har ju haft ett tydligt momentum ganska länge, framförallt i halvledarsektorn och inom AI-sektorn. Det känns som att man har haft det lite tuffare på senare tid. Kan du berätta lite om hur dynamiken fungerar? Ja, det är ju så att marknaden har olika narrativteman som man agerar på. Underliggande så ligger ju då vinst och försäljning som de bästa förklaringsvariablerna till långsiktig kursutveckling och positiv sådan. Men ibland så tar ett narrativ, ett tema över och när bolagen då i kölvattnet på generativ AI, agenter med mera kunde rapportera om att orderböckerna formligen exploderade, så gick ju många av de här aktierna oerhört starkt också. Och det uppmärksammar ju folk när aktierna börjar gå tvåsiffrigt nästan varje dag då. Och det blir liksom självuppfyllande. Då hänger en viss typ av investerare med på resan och förstärker uppgången då. Och sen så kommer det tider när de här narrativen, de här teman då prövas. Och ofta är det under perioden när det är ganska lite information, det är ganska lite kunskap. Ja. Och då rör sig verkligen en grupp. Du hade mer än graf där också. Ja, men precis. Det är nästan svårt att se vilket som är vilket här, för att de går verkligen som en grupp. Och det beror ju kanske mest på att de grupperas i olika produkter, ETFer till exempel. Terminer kan man handla, optioner kan du handla, men framförallt då ETFer. Och det här kan du göra med hävstång eller inte, beroende på hur utgivaren konstruerar produkten. Så därför får de ju en ganska lik utveckling. Många av de här bolagen som visas i den här grafen, plottriga grafen, är ju då underleverantörer till chipindustrin. De har någon typ av teknik, maskin, lösning för att konstruera smarta chip som nu behövs då. Eller innan då. Ett väldigt tydligt exempel är ju då SK Hynix som kom med rapport idag och de ökade vinsten med 557% och omsättningen med 257%. Men det räckte inte ändå och aktien var ner 10% och drog med sig då även Samsung men även hela den koreanska börsen. Är liksom momentumet brutet på något sätt, eller är det här mest bara ett sätt att liksom återhämta momentum och sen fortsätter det? Eller när känner du att liksom, okej, nu har det hänt någonting på riktigt här? Jag skulle säga att när de fundamentala förutsättningarna ändras mer bestående, då är någonting hänt då. Sen är börsen väldigt duktig på att förutspå när vinstförändringarna kommer. Och det kan ju vara att vinsttakten minskar, uppgångstakten till exempel. Men generellt sett så de här bolagen, det är sällan som jag haft så positiva rapporter att läsa och gräva ur. Och av de bolag som jag har i min fond, som är ungefär 40 till antalet, så har 21 stycken av dem rapporterat och 19 har varit betydligt bättre än marknaden har förväntat sig. Så att läsningen har ju varit väldigt, väldigt kul. Så har det inte automatiskt varit så att kursen har gått, därför de är inne i den här perioden nu när det är en viss osäkerhet, det är mycket nyheter kring Kina, vi har fortfarande geopolitiska spänningar och så vidare. Ja. Men vad de alla säger är att utsikterna för en fortsatt väldigt stark tillväxt är mycket, mycket hög, och man tittar ju oftast längre än 2027 nu. Många bolag tittar in i 2029, Hynix pratar om 2030. Så utifrån bolagens utveckling nu, när man har en sån enorm stark capex-våg som ju drivs av efterfrågan. Det är ju inte utbud att du försöker skapa en marknad och hoppas att den kommer. Marknaden finns ju redan där. Och det är de här agenterna som då drar oerhört mycket kapacitet. Och nu måste allting sparas om du inte vill förstöra det. Och då kräver det en enorm massa minneskapacitet i alla dess olika former då. Ja.
Är du orolig någonting för det här narrativet att man börjar investera i varandra och man liksom lånar ut pengar till varandra, eller att det liksom det finns en oro kring det, också den ökade kinesiska konkurrensen? Ja, men om man tar det här korshanterandet så är det inte speciellt snyggt. Men samtidigt så hjälper de ju till att bygga sin marknad då. Så jag tycker inte det är egentligen någonting felaktigt. Man behöver då hjälpa en datacenter att komma igång till exempel. Då kan du finansiera det på olika sätt. Rabatter, eller du köper in dig så att de får in equity-pengar som de kan köpa produkter från det här bolaget. Ofta är det då Nvidia vi pratar om då. Så det tycker jag inte är något problem. Vad gäller kinesisk information nu så har de ju kommit, och de kommer med DeepSeek. Då visste vi ju alla att vi skulle ju inte behöva all den här GPU-kraften, och alla aktier sjönk, och det var ju precis, de lanserade det här precis när det var tyst period för bolagen, så de kunde inte kommentera det. Vad har hänt med försäljningen från Nvidia sedan DeepSeek-tillfället? Det har gått rakt upp i skyn då. Så ingen av den där oron materialiserades inte. Och det är likadant nu. Nu har man ytterligare en DeepSeek-moment, hur man hanterar data. Att de blir mycket lättare, de här modellerna. Kommer man behöva all den här kraften? Kommer behöva minne på det sättet som nu sätts. Och sen så att man också då börjar producera såna här ultravioletta chiptillverkningsmaskiner som ASML har monopol på. Precis. Det var den här nya kinesiska noteringen som gick. Ja, exakt. Det var det bolaget där som är ett minnesbolag egentligen, men som då också tillverkar maskiner. Jag har ännu inte sett vad det är för typ av maskin, vad är det för typ av standard. Men man måste skilja på vad Kina gör för att förstärka sin egen konkurrens och den kortsiktiga oron för att de etablerade bolagen då tappar potentiell försäljningsmöjlighet då. Och där tror jag att marknaden tittar fel. För Kina och de kinesiska ultravioletta maskinerna kommer säljas till kineser, det har de då sagt. Sen kan man ju tänka sig att deras vänner runt om i världen också får möjlighet att köpa det på sikt då. Men det här har ju på liksom en försvarsnivå där du vill ha så smarta chip som möjligt. Det är därför det finns restriktioner på att sälja de smartaste chippen då, eller chipmaskinerna till Kina från ASML till exempel. Bra. Vi ska släppa utblicken just nu och gå tillbaka lite på hemmaplan. Vi har haft 2 stycken rapporter som har kommit här under morgonen. Och Electrolux rapporterade ett justerat rörelseresultat på 1,2 miljarder, vilket var dubbelt mot förväntade 580 miljoner. Organisk tillväxt var 2% mot förväntade 0,2%, och det här är drivet av Europa och Latinamerika. Och Nordamerika är fortfarande ganska svagt, men det var bättre än väntat. Hexagon kom in också bättre än väntat. Organisk tillväxt uppgick till 12% mot förväntade 7%, och det är affärsområdet Autonomous Solutions som sticker ut. Resultatet var också något bättre än väntat och uppgick till 255 miljoner euro. Och så här sa vår analytiker Ture Wester om Electrolux efter att den rapporten hade kommit. Tittar man så är det ju skulden som är det stora problemet. Och sen har man dragit ner, man har stängt fabriker i Chile, i Ungern. Gjort sig av med nästan tusentals anställda. Sparat jättemycket pengar. Nu har man gjort den här emissionen på 9 miljarder. Hälften ska gå till att investera och hälften ska gå till att få ner skulden. Sen får man en klumpsumma nu, 0,5 miljard. Även om det är engångsposter så är det bra, för då får man ner skulden ännu mer. Så det här kvartalet är liksom ett stort kliv i rätt riktning. Frågan är väl när man kommer ut ur den här torktumlaren, vart är Electrolux då? Då har man stängt ner massa fabriker, dragit ner investeringar. Man sänker också investeringsprognosen med 0,5 till 1 miljard, vilket får ner skulden ännu mer då om det blir så. Men inte helt övertygad än, för det är ett bolag som fortfarande har massor med problem. Ja, och till skillnad från de här bolagen som då, trots att de möter sina förväntningar, går ner, så har de här aktierna gått spikrakt upp. Electrolux är upp 20% och Hexagon är upp 12%. Vad är din kommentar till det? Det är att de som har blankat aktierna täcker sina positioner nu. Det gäller att vara beredd när man har tagit positioner, och det här flödet ser man ju veckovis då hur det går. Och förra veckan så ökar man blankningarna i Electrolux till exempel. Så det är man täcker positionen, därför får de gappar upp de här aktierna. Ja. Det syns ju fortfarande inte riktigt på kursgrafen om man tar en ettårsgraf på att det är 20% som trots allt är upp då. Men det här är inga bolag som platsar i din portfölj?
Nej, det är inte det. Och det kan vara så att en del cykliska bolag kan vara intressanta under perioder och momentum kan uppkomma var som helst. Men precis som Ture sa här så är det fortfarande mycket utmaningar för Electrolux till exempel. Och jag tror inte att någonting kommer ändras så att vi får en konjunkturellt helt annan bild än vad som ligger i prognoserna just nu, vilket då i så fall skulle stärka Electrolux att vi behöver en tvättmaskin till då av någon anledning. Det Hexagon närmare att komma in i portföljen. Ja, men det är närmare för det är ett intressantare bolag och nu var det rätt. Det är i och för sig har det här verksamhetsområdet som gick starkt. Det är ju det som är liksom ledande. Men jag tycker att det är ett helt rätt typ av verksamhet som drar då. Sen har de verksamheter som har det tufft. De statliga kunderna är fortfarande lite si och så. Det har varit ett problem under många, många år. Så att det här är ett bolag som är lite svårare att få ihop trendmatten på, tycker jag då. Kursen har ju haft svårt att etablera någon typ av rimlig trend utifrån förutsättningarna som den har. Kanske ändras det nu då, men den ligger fortfarande i någon typ av långsiktigt fallande trend. Ett annat bolag som har kommit med rapport idag är UBS och det vet jag ingår i din portfölj. Ja. Har du hunnit kika någonting på? Ja, absolut. Den var ju bättre på alla punkter för det första och sen så handlar ju mycket om integrationen med Credit Suisse. Det går enligt plan, det har man sagt i flera år och nu kommer det då att slutföras helt och hållet vid årsskiftet. Det har ju också varit en diskussion kring de kreditregler som gäller för bolaget eller för banken eftersom det är ju den viktigaste institutionen i Schweiz och då blir det på regeringsbord att man också måste ha en plan för det när det börjar gå dåligt och då har de varit lite avvaktande till kapitalåterföringar till aktieägare och då börjar man nu se att men vi kommer att betala tillbaka lite mer, vi kommer köpa tillbaka lite mer aktier och det här är positiva tecken. Och då kunde de också dra ner den här varningsflaggen att om ni inte lyssnar på så flyttar vi till USA eller någon annanstans då. Då sa man vi är stolta över att vara en schweizisk bank då. Ja, för du har ganska många bolag inom financials. Eller? Ja, absolut. Ja. Och där har man momentum. Det är inte lika höga tillväxttal då, vinst per aktie eller omsättning eftersom banker ofta, om man har privatkunder som stor del av boken så växer man lite mer än BNP kanske. Ska du upp på högre kredit så att säga, spannet, du jobbar med förmögna kunder, då kanske du har dubbla ökningstakten i försäljningen till exempel och vinsten ligger också en bit över vad etablerade banker gör. Men europeiska banker har gått fantastiskt bra, italienska banker har gått fantastiskt bra trots att nyckeltalen ökningsmässigt inte ser så starkt ut. Så att det har varit en räddande fågel Fenix och i fjol var Banco Santander med en näst bästa aktie till exempel. Gick som en internetaktie, men det är en bank. Ja. Det har kommit lite andra saker ute i Europa också. Vi har till exempel Hermes har kommit med ett kvartal som var ganska bra. De hade en tillväxt på en rörelsemarginal på 41%, vilket var bättre än väntat. Och samtidigt så pekar bolaget på en fortsatt svag utveckling i Kina och där vd:n inte ser någon riktigt tydlig återhämtning och den tappar 8% på sin rapport. Porsche har kommit med rapport och omsättningen sjunker med 5,1% efter att antalet leveranser föll med 16,5%. Bolaget upprepade däremot sin helårsprognos för 2026 till skillnad från Audi som tidigare i veckan sänkte sin guidance med hänvisning till fortsatt pressad marknad i Kina och idag har också kommit att Porsche ska göra sig av med 8000 jobb. Det verkar ganska tufft i fordonsindustrin om man inte säljer Porsche. Då. Ja, det är tufft för alla nu och alla har ju sänkt sina prognoser. Så ja, den kinesiska konkurrensen är mördande och det är bara att titta på gatorna i Sverige. Det är massor med kinesiska bilar och kvaliteten är ju minst lika god och i många fall bättre än andra alternativ. Så att jag förstår att liksom, den industrin har det väldigt tungt och Tyskland blir ju då extra drabbat eftersom man har så pass tung fordonsindustri men även Frankrike som också har stor fordonsindustri går på knäna då. Ja.
Så att det är en sektor som jag generellt undviker. Jag har i perioder ägt Ferrari, det är något annat. Ja. Vi får se när Koenigsegg kanske noterar sig om det skulle kunna vara en aktie att investera i. Du har kikat lite på hyperscalers och liksom kassaflödet i de här typerna av bolag. Det här är ju något som man pratar om hela tiden. När ska vi se att kassaflödet kommer och de här investeringarna ska vara lönsamma? Vi får ju 2 bolag ikväll, både Meta och Microsoft, där vi får kanske några liksom ytterligare svar. Men hur ser du på den här typen av bolag och när kassaflödena kommer? Kassaflödena kommer att komma. Och varför är de svaga nu? Jo, det är för att man investerar så pass mycket. Då drar det ner kassaflödet. Då. För man använder det till investeringar. Tittar man på prognoserna så ligger de ökade kassaflödesprognoserna kanske ett och ett halvt år framåt. Och de kommer explodera framöver. Så det är klart att de här kommer ju tjäna oerhört mycket pengar med fina kassaflöden, givet att de då inte fortsätter att investera ofantliga summor pengar. Men någonstans så finns det ju en nivå där de kommer tycka att det är good enough. Vad visar den här grafen? Är det här röda som visar liksom på, är det hyperscaler som kommer efteråt, eller den röda grafen som visar på? Ja, det är de här staplarna då som visar på att kassaflödet går ner här ordentligt och bottnar någonstans 2027, vilket är där marknaden just nu gissar att då kommer de vara ganska nöjda med den kapacitet som man har byggt ut. Det återstår ju såklart. Men är inte marknaden beredd att se igenom det och säga att liksom, man ser att de här kassaflödena kommer och att man börjar köpa dem? Det är bedömda. Du vet ju inte om bolagen behöver fortsätta investera. Och varje kvartal så säger de att de behöver öka capex därför att efterfrågan är så pass explosiv nu. Och citatmaskinen nummer 1 då, Jensen Huang, har ju sagt att nu är det agentic AI som är det som är grejen då. Ja. Och det skapar ju en explosiv efterfrågan. Det är bara att titta på en själv. Jag använder jättemycket ChatGPT och så vidare för att hjälpa mig i mitt analysarbete. Och när jag kör igång olika frågeställningar, jag förstår att det drar oerhört mycket kapacitet. Då. Hur tänker du som förvaltare då kring de här typen av bolag? Äger du dem nu eller väntar du? Eller liksom? Hyperscalers väntar jag med. Jag har Alphabet. Men det har inte varit en bra investering i år. De andra har jag klivit av successivt. Jag har Amazon kvar också. Den har inte heller utvecklats så starkt. Men båda de här har jag gått ner i vikt under året. Då. Jag har sålt Meta till exempel. Och jag tänker att de här momentumtrenderna, de får fäste när du får mer bevis på att det du förväntar dig kommer att komma, verkligen kommer också. Det kanske bara ligger ett år bort då, som jag sa 2027 enligt den här bilden visar att där kommer botten då på kassaflödena. Sen kommer det gå upp då. Det finns ett bolag som heter CoreWeave som är ett datacentersbolag då. Ja. Och de har fått garanterat av Nvidia att vi köper all tillgänglig kapacitet i ert datacenter fram till 2032. Vad gör du som ekonomichef då? Då skriver du av alla investeringar fram till 2032. Vad händer med kassaflödet 2032? Det kommer att gå rakt upp i skyn då. Så när man förstår den dynamiken, då bör man inte vara så orolig, tänker jag. Så om vi lägger det här pusslet då till exempel, vad ska man, om man tar andra halvåret 2026 till exempel och framåt, vad ska man lägga? Var ska man vara positionerad någonstans om man tänker på både momentum och vinstutveckling? Man ska vara positionerad i halvledarsektorn, tycker jag. Det är intressant med en hel del industri, de som då hjälper till att bygga infrastrukturen, allt från byggare till de som har med elleverans att göra, ett ABB till exempel. Siemens Energy kan vara ett annat som man kan titta på. Försvarsbolag kommer fortsätta vara intressanta. Vi ser vad som händer runt om i världen. Råvaror kommer som en del i den här enorma efterfrågan också vara intressanta. Det blir råvarubolag, det blir flera stycken i Sverige och investera i. Så att selektivt så tycker jag det är där man ska vara investerad om man då tror på det här med framtiden. Vilket marknaden inte gör nu, därför att marknaden går ju någon typ av cykel då, och just nu så handlar man på nästan ett recessionsscenario eller åtminstone ett stagflationsscenario. Stagflation innebär då att tillväxtprognoserna faller, inflationsprognoserna går upp då. Den sämsta perioden för börsen när de
2 faktorerna går som det just nu ser ut. Ja. Vad är det då som går sämst? Det är momentum, det är tillväxtbolag, det är stora bolag. Vad går bra? Ja, det är bolag som jobbar med att köpa tillbaka aktier, jobbar med höga utdelningar, höja utdelningen, den typen av bolag är bra. Alltså traditionella värdebolag helt enkelt. Så just nu så skulle jag säga att nu handlar marknaden på stagflation då. Och det är fel bedömt enligt mitt sätt att se på det. Ja. De här höga räntorna som vi har ute i kanske framförallt USA men även lite i Europa, de skiljer sig ganska mycket från de svenska räntorna. Och nu får vi ett Fed-besked ikväll där 30% ungefär tror på någon typ av höjning och de flesta tror ändå att det ska ligga kvar. Men vad spelar det här för roll om man ska titta på liksom portföljallokering och sånt där? För det är ju ganska höga räntenivåer ändå. Ja, det är det. Och då kommer kapitalkostnaden upp när du ska göra din bedömda investering. Då får du jobba med balansräkningen på flera olika sätt. Och det är det vi ser hyperscalers göra till exempel. Men räntan per se är inte det som knäcker börsen. Det är ju bara en faktor i din kalkyl då. Sen kan det vara så att om räntorna är för höga då blir det inte så mycket affärer. Därför det blir för dyrt. Alternativkostnaden blir för dyr helt enkelt. Vi är inte där än. Och när är det då? I USA så ligger räntenivåerna betydligt högre av massor med olika anledningar. Men det är ju där tillväxten finns, i just USA. Därför man har teknologisektorn som kan växa på en annan trend då, än vad liksom BNP-trenden, den normala trenden som vi konsumenter lever i då. Om du tittar på då din egen portfölj, lite så här, hur är du positionerad? Jag har ganska mycket tech i portföljen, men det är en residual av hur jag väljer bolag. Och det har varit fantastiskt fram till sista juni. Sen i juli har det varit katastrof att sitta med den typen av bolag, för det mesta har fått stryk trots att rapporterna har varit bra. Men det betyder, om jag tolkar det rätt, som att inte momentum egentligen inte är brutet utan det är en korrektion. Det är en korrektion, det är precis det är då. Och som jag nämnde då, bolagen går extremt bra, men från tid till annan så blir det så att du hoppar över i värdecasen istället. Då har du bankerna, du har ett Electrolux då som inte gör marknaden besviken den här gången och blankarna måste stänga sina positioner. Då finns det ju många procent att hämta i den typen av case. Så att det finns massor av investeringar för många olika typer av investerarprofiler där ute då. Men jag försöker hitta bolag som är uthålliga vinnare. För jag tror att vinst och försäljningsutveckling är det som betyder någonting på sikt. Ja. Och då från tid till annan får du korrektioner. Och när man tittar på SOX-index då, så halvledarindex, när det är ner 20% av olika anledningar, då brukar det vara bra köptillfällen. Det är ner över 20% nu. Ja, förmodligen är det bra köptillfällen. Men innebär det att du lättar och liksom säljer lite av de här financials och kanske de mer stabila sakerna och liksom går ytterligare på riskskalan och ökar upp? Exakt. Sen har jag haft ganska mycket kassa nu under sommaren också. Det brukar jag ha inför rapportperioden för att kunna vara beredd när någonting händer. Att jag vill vara med på ett nytt case eller något på vänt då. Eller att jag vill öka upp i ett bolag som verkligen slår i alla klockor och visar att det här går väldigt, väldigt bra. Det går bättre än vad vi tror, det går bättre än marknaden tror. Då kan jag gärna öka upp i den typen av aktier då. Så egentligen lite samma strategi för andra halvåret som för första halvåret. Det var inga stora förändringar i alla fall. Det går inte att säga egentligen, därför momentum flyter över tid. Men om man då kommer tillbaka till vad är det som är viktigt på lång sikt, så är det troligt att jag kommer investera i ungefär liknande bolag eller vara positionerade i många av de bolag som jag redan är positionerade, som jag har varit positionerade under många, många år. Då. Jag har Micron som har gått över 1000% för mig som investering, som jag har haft i några år. Finns den typen av bolag, men även banker som har gått många 100% sedan jag investerade i de första gången. Jättekul att du var här. Tack för att du kom in och tack för att ni har tittat och välkomna till Börsfrukost imorgon som vanligt. Då tackar vi för idag. Tack. Tack. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter.
Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.